Nämligen att du ska ge liv och själ till ett manus som egentligen inte är ett manus, utan det är instruktionskatalogen till min diskmaskin. Ja! Ja, är du på? Absolut! Ja, vi kör. Härligt, scenen är er! Det här manuset har du aldrig sett förut, leken. Om du flyttar så är det mycket viktigt att göra inställningarna av vattnets hårdhet. Men herregud! Använd bara de diskmaskinssalter som rekommenderas för diskmaskinsanvändning. Du rör aldrig kontakten med våta händer. Ja, och du diska aldrig under några omständigheter elektriska köksredskap i diskmaskinen. Placera produkten på ett avstånd av minst en centimeter från kanterna på möblerna. Och lova att du avlägsnar matrester innan du placerar bestick och tallrikar i diskmaskinen. Och koppla aldrig ur strömkabeln utan att dra ut den ur strömkällan. Nej, jag lovar. Och placera rekommenderad mängd pulver eller tablett i smeden i facket. Och se till att luckan till facket för diskmedel är ordentligt tillsluten. Pour the salt into the container. With the aid of the salt funnel provided. You know, the defrosting water permits to reduce the total power in store. Indeed. And to shorten the defrosting time and limit the warming of the cold room. Oh, so. Well, now, after each washing cycle, check the filters for residue. Now you listen to me, my wife, who also happens to be my sister. I still give Saint Timon this, sorry. Amen. You know, like, regularly wipe the front of the appliance with a damp cloth. Totally, and like water and a little washing up liquid are totally adequate. Yeah, and you know what? Don't ever like use sponges with like rough surfaces. Tack! Tack för ditt val av den här topputrustade diskmaskinen. Tack! Hanna, det är mina damer och herrar! Tack! Jävla bra det. Roligt.